Och nu börjar notknäckarna strax i kanal 1. Här i TV2 ska vi uppmärksamma en stor konstutställning som just nu pågår på Naturhistoriska riksmuseet i Stockholm. Utställningen visar bilder från Antarktis av konstnärerna Lars Lerin och Sven-Erik Jakobsson. De deltog båda i den svenska Antarktisexpeditionen förra året. Det gjorde också dokumentärfilmarna Lars Gustafsson och Bo Landin. De följde konstnärerna i spåren under den korta antarktiska sommaren. Och deras samlade bilder visas nu under rubriken Ett fruset ögonblick. Och repris blir det nästa söndag 15:15. Ja, det är ju så att jag alltid har känt mig dragen till karga kuster och kärva klimat och just det med Antarktis har jag väl inte direkt tänkt så mycket på, men jag hade en lapp liggande på köksbordet för en 10-15 år sedan där det stod res till Sydgeorgien, för då hade jag sett en film ifrån den här gamla valstationen där i Grytvika. Och så jag var så fascinerad utav det här förfallet. Och jag såg vinden som tog i dörren till den här gamla övergivna biografen. Och sen var det att mammas morbror hade varit valfångare där nere på 20-talet. Så jag hade liksom olika anledningar egentligen att längta dit. Och sen så nu då för något 1,5 år sedan så kom det här brevet ifrån Polarsekretariatet om att jag skulle få bli med på den här expeditionen. Så att det var ju så hemskt lyckat. Så jag kom ju aldrig till Sydgeorgien, men jag kom ju ändå till Deception Island, också en sån här valfångstcentrum. Och så det fick jag ut väldigt mycket utav. För det första, om man jämför eller har haft möjligheten då som jag att vara både i Arktis på Grönland och i Antarktis, så är ju stora likheter så tillvida att det är ungefär samma is och snö och det är samma fantastiska panoramabyer. Det som skiljer, det är dels att isbergen är ännu betydligt större och våldsammare i dimensionerna i Antarktis. Sen finns det den här flytande självisen där isen blir som stora pannkakstårter eller stora tårtbitar. Va? Det är en väldig skillnad i karaktär. Dessutom är ju åtminstone tidvis förhållandena enormt annorlunda beträffande väderleken. På Grönland kan det visserligen storma och vara snö om man är där under de lite kärvare tiderna naturligtvis. Men så otroligt mycket storm och blåst som man upplevde under den här 2-månadersvistelsen i Antarktis, det trodde jag inte det kunde existera. För jag måste säga, det gick inte ens att ta med sig ett stort papper ut, för det var aldrig vindstilla praktiskt taget.
Dels är det ju så att man kan ha en stor glädje av kontakten med forskarna, eftersom de ju, om jag funderar över någonting, vad är det här för någonting, vad är det för sorts fossil och så vidare, det har ju gett mig en oerhört mycket större och rikare kunskap. Och dessutom fick man ju höra en massa föredrag hela tiden. Varje dag på båten var det ju någon forskargrupp som redovisade vad de jobbar med, och det kan ju vara väl så intressant, fast det många gånger är kanske lite konstiga saker som de beskriver. Och det ger då en sorts annan dimension till det konstnärliga gestaltandet. Nej, men jag satt ju ute på däck då och målade så länge som inte temperaturen kröp under noll. Och annars så gick jag ju in på den här fantastiska ateljén som vi hade i badpoolen. Vi hade ju varit van där att vi hade, att det hade stått still allting där nere i väderhavet. Men när vi gick in i Fritjof Sound så var det ju ett helt annat landskap, som då hände det saker. Ja, men det var ju enormt alltihopa. Ser den här, de här skrovliga iskapparna som låg över bergen. Isen som var grön mot över bergen då. Nej, det var ganska enormt. Och så då ville ni, det var så bråttom, för att det gick ju ganska så fort. Isbergen forsade förbi och det var små isflak med fullt med pingviner som satt där, som det var små familjer som vinkade åt en när skeppet for fram igenom. Ja, nej, det fick en ta det som en hand med. Och då en fick ju en sån enorm målarlust att försöka få med alltihopa. Alltså vi satt ju där, både Sven-Erik och jag, och försökte få med allt som vi såg. Och då satt vi ju inomhus i alla fall. Så det fick ju bli impressioner utav det vi såg. Här är några till. Den lilla där är från 400 meter. De andra är från samma djup som den där, 200 meter. Var det några som du tog igår där? Ja, jag tog dem igår. Ett ögonblick. Bryggan, Tärnhåll. Ja, vi håller på att centrifugera nu, va? Ja. Hur lång tid ska du hålla på till? Ja. Pröva om Anders Hansson svarar, för jag är inte där just nu. Anders Hansson, kan du svara på det? Anders Hansson här. De ska hålla på i 5-10 minuter till då. Ja. Det är mycket möjligt att jag måste gå lite grann fram mot det här fartyget. För vi håller på att driva på sista igen på Sybordsidan. Den ena klarar vi, men den andra tror jag att jag klarar. Bryggan 4 november startar och vi går bort i båten nu. Jag tar den här då. Sen på eftermiddagen? Jo, det får vi ha hela dagen nu. De där små rackarna, är det samma sort? Ja, det vet jag inte. Vi får väl fråga. Rart bestämma sig.
Packisen. Kanske världens mest otillgängliga område. Namnlöst, tomt. Ett outforskat land utan fasta gränser som omgärdar hela Antarktis. Under vintern sträcker sig packisen över ett område på minst 25 miljoner kvadratkilometer. På sommaren krymper den betydligt och öppnar sig i råkar och kanaler. Idag är himlen mer målerisk, inte så platt som igår. Molnen lutar sig mot fjällvägarna och morgonsolen målar isgavlarna grårosa. Packisen är kompakt, uppskruvad till ogenomträngliga murar. Dagen går. Stenar bråkar i isen, tvingar sig fram några fartygslängder. Stoppar. Slår back för att komma vidare. Jag känner stötarna mot isen i kroppen. Tidvattenströmmen motarbetar oss med flera knop. Helikopterna gör några svep kring Vegaön på spaning efter en väg ut. Ljuset är totalt. Det löser upp konturer för vanska perspektivet. Till slut stryker jag täckvitt över hela arket. Jag satt där i godan ro och målade på en akvarell utav där jag såg packisen och Seymour Island. Och sen så på en halv minut så frös hela alltihop. Alltihop frös. Det var en viss känsla just när det frös. När allting liksom blev som kristaller över hela pappret. Och jag hade ju ingen styrsel. Det fanns ingenting att göra mer än att lägga det under närmaste container och gå in och besluta sig för att dagen var avslutad. Det känns underbart att sitta här äntligen mitt ibland pingvinerna på lite närmare håll och slippa se dem som vi har gjort från båten tyvärr hittills på flera
ja, långt avstånd, så de har varit som små prickar bara. Ganska ensamma krakar flytande förbi på isflaken. Här kan man få lite bättre uppfattning om hur de ser ut. Man skulle kunna säga att alla människor symboliserar ju pingviner med Antarktis lika väl som jag självklart. Förutom snö och is och isberg så är det väl pingviner man tänker på. Jag tror sälarna alltid kommer i andra hand, konstigt nog, även om det finns lika mycket sälar kanske. Det blir allt rörigare i hytten ju längre ner i väskor och ålådor vi kommer. Vi försöker gömma undan prylarna för att obehindrat kunna förflytta oss i hytten. Men allt flyter. Kameror, färgtuber, strumpkorvar, bandvagnsbroschyrer, en pingvinskalle, en förstenad snäcka, 55 miljoner år gammal. Tejprullar, argentinska halstabletter. Har du någon plåt i syra nu eller? Nej, just nu är det ingen i, men den här är strax klar så jag ska snart lägga i en. Och jag hoppas att den här gången får väl ingen sån där ny överhalning av järnklorid eftersom karet är fastbundet. Hur långt har du hunnit på renskrivandet? Jag har inte hunnit längre till Buenos Aires. Hoppsan. Så har du en bit kvar då, man? Vid sextiden, land i sikte, himlen ljusnar, isbergen blixtrar som solkatter i det blåsvarta friskvindsvattnet. Ett par timmar senare går vi in i Margaret Bay. En flock iskalvar trängs i horisonten. Väldiga snöfjäll. Jag dövar min tilltagande ångest med whisky och video. Medan Sven-Erik blandar till ett nytt syrabad för pingviner och pälssälar.
sen ska jag värma plåten tills... Här fick vi vara med om problemet att jobba på en båt. Rätt var det så kommer en liten dyning som inte man hade räknat med. Men det är bara att köra vidare. Ätsningen måste ju vara en teknik som går att använda även i Antarktis. Beroende på att har man valt den tekniken är man ju tvungen att utnyttja den. Om man vill göra bilder. Och det är klart att det är inte särskilt vanligt att man tar med sig och gör ätsningarna på plats. Men jag tyckte det var väldigt intressant att pröva om det skulle fungera. Och det visar sig att det går alldeles utmärkt även om man får rätta sig efter de lite konstiga förhållanden. Till exempel att ha ätskaret i duschen och att sitta lite knasigt inne i rummet. Men allt går. Och det har i alla fall blivit 15-20 påbörjade bilder. Det som jag har upplevt och sett i Antarktis, det som jag har skissat där nere eller noterat, det vill jag försöka gestalta i min grafik. Och för att klara av den här perioden så brukar jag till exempel bland annat på morgon kliva upp vid 6-tiden, dricka lite te, sen tar jag en joggingrunda. Och på den där joggingrundan så dels så syresätter jag hjärnan och man tänker, tycker jag, oerhört klart när man är ute och springer. Så plötsligt har jag någon idé som jag går att grunda på. Jag ser den väldigt tydligt för mig exakt hur jag skulle vilja gestalta den. Så med detsamma kommer hem så händer det ofta att jag har en sån där skissblock där jag bara kastar ner någon enkel notering så här. Att, till exempel i morse att jag ville göra någonting av fiskarna, av isfisken. Och då har jag bara skrivit så här alltså att det ska vara en realistisk isfisk, runt om ska det ligga några lätt antydda av de övriga fiskarna. Och sen kanske isdimman ligger som man har ett minne av där nerifrån, ovanför det hela. Och sen försöker man ju då att gå över till plåten och överföra och utföra det här. Och då går jag tillbaks till exempel till mina skissböcker här där jag har de här fiskarna. Skissade där nere och sen har jag också en hel del foton och både diabilder och svartvitt som jag kan titta på för att se då lite mer realistiskt på detaljerna. Sen använder jag dessutom min metod där jag sågar rätt mycket i plåtarna. Då vidtar en annan arbetsgång att man kanske sågar bort ett helt parti och sen kanske det också är för stort så får man ta bort en bit till eller ibland så gör jag så att jag sågar till en ny plåt och lägger helt enkelt ovanpå bilden. Och på så vis försöker jag alltså arbeta mig fram till det resultat som jag tycker stämmer överens med den vision och uttryck jag har tänkt mig. När man jobbar med den här metoden att såga så kan man ju dessutom tycka att, eller så går det helt enkelt att rensa bort en del i bilden och försöka komprimera uttrycket så att man, många gånger har man börjat på en stor bild och sen när man börjar titta på den och den får mogna ett tag så tycker man att det finns för mycket så man får inte koncentrationen på det man vill ha fram. Då sågar jag helt enkelt bort och försöker använda det väsentliga för att koncentrera uttrycket. Det kan alltså bli en bild med mycket vitt och bara en mindre parti av bilden som jag ursprungligen har börjat med. Ibland blir det också så att jag lägger ut ungefär som ett pussel av en eller flera bitar på pappersarket. Så att det inte är
en bild som alltid måste vara rektangulär eller kvadratisk i form. När man äntligen har fått fram den bild som man tycker ungefär stämmer överens med den känsla och det uttryck som man har eftersträvat, det är klart, då känns det ju som en befrielse, en viss tillfredsställelse. Snow Hill, det är ju den plats dit Nordenskjöld, eller på den plats där Nordenskjöld valde att placera sitt läger och sitt hus 1902 när de gjorde sin expedition hit ner. Fortfarande är det samma hus, men en liten svart, i och för sig nykärad liten barack egentligen, men där de tvingades bo över 2 år beroende på att inte de kom och blev hämtade. Snow Hill 1903-1989, den visar ju 2 väldigt olika versioner av en resa till Snow Hill, och det är ju en oerhörd skillnad i karaktär, men jag menar, med den fantastiska tekniska utrustning vi hade och de resurser vi hade, och ingen konst att åka dit med en helikopter, medans sen de väl hade kommit dit så fick de ju dessutom stanna kvar där tack vare att Antarktik förskruvades ner i isen. Ja, naturligtvis så är det ju så här att om jag har en benbit, eller i det här speciella fallet till och med en del av en sjöelefant, en gammal sjöelefant som har legat på Livingston Island, så känns det ju lite annorlunda att kunna sitta och titta på den här hemmaateljén och ändå veta att jag har faktiskt varit på Antarktis och hämtat den. Eller om jag har en sten som på samma sätt som kommer från de där områdena, så har jag ju andra möjligheter om jag kan sitta här och uppleva dem, än om jag bara tecknar och i och för sig även fotograferar av dem nere på Livingston. Det här är den allra största kraniet som jag fick ta med mig hem ifrån Livingston. En jättestor sjöelefant, kanske på en 3-4 ton. Och det är klart att det är verkligen lite skillnad i dimension mot en liten pingvin
skalle som, eller pingvinkranium ifrån en, kanske en Adelie-pingvin. De är så intressanta så jag försöker att göra objektlådor av dem eller andra objekt. Tittar man på en sån här så kan man se att det är som en varelse i sig, va? En helt annan fysionomi än om man ser kraniet som bara ett vanligt kranium. Va? Det är som en individ i sig. Och när jag har jobbat med den här i bilden till exempel som åsnepingvinen tittar på, så är det ungefär som, ja, som Hamlet som tittar på sitt kranium som man pratar med. Jag trodde inte när jag såg ifrån mitt fönster där på Stena Arktika att de skulle frakta in den ena döda sälen efter den andra. I vetenskapligt syfte. Ja, det var ett enda stort blodbad, men det var ju väldigt moleriskt. Det var det ju. Det var ju väldigt moleriskt. Så det har jag ju tänkt att jag skulle göra fler målningar på. För den här bloden, den svartnar ju på det här rostiga däcket, och det var ju väldigt moleriskt. Men jag kan ändå inte då, för vad fan ska de hålla på och kladda med allting? Vi vet ju vad som sker redan. Jag tycker inte vi har någonting där att göra. De kan ju åka dit med sina turistfartyg. Men jag tycker inte att det finns någon anledning att skjuta djur i vetenskapens namn där nere. Människan håller på att lägga kroppen på sig själv. Ja, men det är ett helvete. Det som håller på att ske med hela jorden och hela... alltihop. Så det är bara att försöka att sopa ihop resterna av det som sker och försöka att... En blir ju så förbannad när en tänker på allting som händer, och en är ju så maktlös. Och det hjälper ju inte om jag sitter då här och målar protestbilder emot vad som sker. Men du vet att jag målar ett kalhygge här i Värmland, det är ju ganska säljbart, tyvärr. Det kan de bara se som någonting vackert. Så det hjälper ingenting. Då får jag sätta en dödskalle på himlen då för att jag ska ge någon verkan. Nej, men jag har inte förmågan att göra det. Men det finns många konstnärer som kan kanske bidra till den sidan. Utan jag sitter mest förtvivlad och ser på vad som händer. Ja, efter en period när man har gjort många bilder, så kallade protestbilder, då jag ledsnade till slut. Det går inte att göra bara gift och visa dödskallar eller otäckheter så att säga, utan istället har jag försökt visa de fragment av en vacker tillvaro som finns kvar, va? Och jag kan säga att jag har försökt att då på något sätt göra precis raka motsatsen, men ändå är inriktningen och målet detsamma, att jag vill att man ska inse att vi har en intressant och vacker miljö och det gäller att ta vara på den. Så de bilder som jag gör nu, de ska naturligtvis inte vara bara vackra bilder, men jag försöker alltså istället att visa att det här finns och det gäller att ta vara på det. Det är ju någonting som hänger ihop alltihop. Men att det är ju främst så ser man ju saker som man har lust att förmedla i en bild.
och rost och svart lavasand, det är helt oemotståndligt för mig. Det är någonting som jag kan bara inte, ja, det var helt enormt tycker jag. Det var bara det att jag hade så lite tid. Jag fick ju springa runt där som en idiot med kamera bara för att kunna få intryck av det som jag såg och som jag sen kan tänka mig att jag skulle kunna jobba med den problemställningen hela livet sen, men att nej, herregud vilken upplevelse det var. Jag hade ju föreställt mig Antarktis att här skulle jag få måla vitt mot vitt, och sen så kom jag till den här slumrande vulkanön där lavasanden och allt det här, allt var svart och vardkoter och vrakspillor och allting lyste vita i det här svarta. Så det blev något helt annat. Det blev en väldig utmaning för mig att få jobba med svarta toner istället. Försöka få temperatur i det i akvarellmålningen. Ja, och rosten och solglimtar och allt i det här svarta och en glaciär som var svart. Det var helt enormt att få uppleva. Jo, jag fick ju rusa runt där på första gången på en halvtimme fick jag ju springa runt. Jag kom dit med helikopter och fick rusa runt där och försöka få med så mycket som möjligt. Jag hade med mig polaroidkamera. Försökte få så många vinklar som möjligt för att ha något stöd sen för att kunna jobba vidare med detta ombord. Men dessa polaroid bilder, det tål ju inte kyla, utan jag fick ju ta och stoppa ner dem i byxorna så att jag stressade ju runt den, så det var hemskt jobbigt och helikoptern hade startat och jag sprang med exponerande bilder långt ner i stövelskaften och det var ju blommande utav kemi där när jag väl fick fram dem sen. Men att det räckte ju ändå till så att jag hade fått lite stöd för minnet sen för att kunna jobba vidare med dem. Ja, det är väl ett ganska destruktivt drag hos mig att jag hela tiden söker mig till sådana här övergivna, ödsliga platser. Och när det gäller det jag målar så... Ja, vad det än söker sig till, det kanske speglar någonting utav ens egen ledsamhet. Det låter väldigt pessimistiskt, men att jag har alltid, jag har söker mig till det där. Nej, men jag känner mig mycket mer till rätta i ett sånt här kargt avskalat landskap än i en storstad där allting brusar och rusar och jag klarar inte av att fösa detta ifrån mig. Så därför så trivs jag väldigt bra med att resa till såna här karga platser. Kärva klimat och där jag liksom står naken inför naturen. Det var faktiskt en... Så det tycker jag att jag kan jobba med hela livet egentligen. Så även om jag aldrig mer kommer dit så har jag det där i minnet. Och så det kan jag leva på ganska länge. Ja, om jag återigen skulle få chansen att åka ner till Antarktis så skulle jag oerhört gärna göra det. Därför att det är en miljö som jag dels trivs väldigt. Jag trivs väldigt väl i den och dels så är den inspirerande fortfarande för mig trots att jag har varit där.
Och man hinner ju inte så mycket på bara ett par månader. Man skulle gärna vilja se andra miljöer och andra områden självklart. Jag skulle kunna vara där jättelänge om jag fick chansen.